Hej och välkomna tillbaka till Djuren på Hovsätter. Idag slaktar vi en tupp och den här videon visar hur den plockas. För att fjädrarna lättare ska lossna så skollas tuppen. Det går bra att plocka tuppen utan att skolla först, men risken är stor att skinnet följer med och går sönder. Vattnet i grytan är nyss uppkokat, det är alltså väldigt hett och jag använder handskar för att inte skolla mina egna händer. Vill du använda handskar så kontrollera att det är handskar av ett material som är godkänt för kontakt med livsmedel. Jag brukar låta fötterna sitta kvar på tuppen för att jag ska ha någonting att hålla i medan jag vänder den i grytan. Se till att vattnet kommer åt överallt. Och när du ser att vatten har kommit in till huden så kan du provdra några fjädrar. De ska lossna lätt. Är det någonstans du märker att fjädrarna fortfarande sitter hårt så doppa lite till. Här hänger jag upp tuppen på en slaktkrok för att resten av plockningen ska bli enklare. Och sen är det bara att plocka. När du kommer till vingpennorna så dra dem rakt ut. Håll gärna emot lite grann med den andra handen nere vid roten så att du inte riskerar att dra sönder skinnet på vingen. Nu är den ena sidan färdigplockad och den andra sidan ser likadant ut, så därför snabbspolar jag här. Stjärtfjädrarna kan också sitta lite hårt, så håll emot med andra handen där också om du känner att det kärvar.
Och sen är det bara småfjun kvar att plocka bort tills tuppen är helt ren. När så alla småfjun är bortplockade så är tuppen så här fin och dags för att bli urtagen. Tack för att du har tittat idag. Gillar du våra filmer och vill hjälpa till med ett bidrag så tas det tacksamt emot. Besök gärna Djuren på Hovsätter på Instagram och Facebook. Glöm inte att gilla och prenumerera.